och välkomna ska ni vara till ett sprillans nytt avsnitt här på min kanal. Hej Softies! Hej, hej! Står vi mitt i på en platt värld? Det här är Minecraft, fast världen är platt. Den är jätteplatt, den kan inte bli plattare faktiskt. Minecraft fast världen är platt. Det här är en liten server, inte en server, men det är ett realm med det som du har faktiskt. Faktiskt. Helt sjukt vad mycket mobs det blir när man står... Men spring ut här då. Jag måste ju liksom... Du får inte komma hit någon, för då kan nej, jag inte nej, sova. Nej, nej, nej. Det här är ju så här... Det är en helt ny serie, gott folk. En helt ny serie som vi inte vet hur lång den kommer bli. Vi vet inte vad vi kommer göra egentligen. Vi ska försöka överleva i en helt platt värld. Grejen med det här är att det är ju bara en biom här. Det är ju... Mm. Vilken biom valde du förresten? Var det plains eller? Nej, det är plains. Det blir alltid plains. Det är bara plains. Så det är ju lite begränsat med vad vi kan göra och vad vi kan få tag på. Jag menar, det spånar ju inte in någon sand till exempel. Så vill vi ha... Det är det jag tycker är kul. Så vill vi ha bottles så får vi liksom trada oss. Här kommer små... Åh, nej. Nu gör det. Så tanken här är att Softisk ska sova när jag är ute och spånar in mobs. För att alla de här mobsen kommer ju droppa saker. Det kommer de att göra. Och helst av allt så vill vi ha... Bone meal. Annars som brinner i alla fall. Ja. Helst av allt så vill vi ha bone meal. Tackar, tackar. En liten bow hade varit nice också. Nu kan vi göra bows väldigt enkelt. Men... Är du ute och... Det kan man göra. Är du nej, och... nej, nej. Nej, det är jag inte. Står och scrollar i trades. Det gör det, ja. Här är en creeper. Här är det massa bones. Nu snackar vi. Och grejen är ju också den då att det är extremt många chalker. Nej, vad är chalker? Jag menar slime spawns här, eller slime chunks. Ja, det är det ju i en värld. Så det, man inte ser det. Det är typ det största hotet vi har här just det. Slimes. Jag tror att det är väldigt lätt att råka bli överröst. Ja. Utan att, om man inte är beredd på det. Ja. This is true. Jag har hittat 11 ben. Det här var sjukt effektivt. Holy cannoli. Lätt, alltså det är väldigt safe är det ju. Ja, vi borde också göra en liten... och det är det som är grejen här. Vi behöver inte ens göra en stor mobfarm. Vi kan göra en relativt liten och effektiv. För att jag menar, det är ju inga grottor som vi behöver lysa upp eller någonting. Nej, så på dagen så kommer den vara extremt bra. Ja, det kommer vara faktiskt sjukt bra. Så är det med egos folk. I Softies förra avsnitt så spånade vi in i en by. Eller faktiskt strax utanför en by. Vi spånade i en by. Ja, det gjorde vi. Vi spånade i en by. Jag vill bara säga det för att det lät som du sa. Vi spånade in en by. Nej, vi spånade in i en by. Ja, okej. Okay. Ja, så när vi startade... men så är det ju med Flat Worlds. Alltså dra igång en seed så spånar man relativt ofta bredvid byar. Den första världen jag testade var faktiskt inte i en by. Men det hade blivit så tråkigt i början då. Ja, och sen sprang jag vidare och hittade en ny by. Sen sprang jag vidare och hittade en ny by. Och nu i mellan avsnitten här så har vi gjort en liten farm. Här. Ja, den blev faktiskt ganska stor. En ganska stor farm. Och har börjat odla upp lite goa saker. Den här är ju färdig faktiskt. Då tar vi den och den här är också färdig. Så, de här måste vara färdiga va? När de ser ut så här. Det är så många stadier nu på dem så jag kommer inte ihåg de vad som där, är. Potatisarna där är färdiga. Ja, och de här morötterna och redbeetsen. Det måste de väl vara? Ja, varför har de så de jäkla fort? Ja, det har ju inte. Dem? Nej, det har ju inte gått jättebra. Oj, nu har jag fullt i mitt inventory. Du har ju varit på toaletten och grejer. Ja, det är sant. Det tog ju en tre kvart i alla fall. Jag vet inte hur snabbt det egentligen har gått. Kanske inte gick så snabbt. Men... Nej. Men vetet dock. Har den ens växt någonting alls? Ja, jag klippte två precis. What? Jajamän. Ja, det var inte illa. Nej, klippte två. Ja, ja. Bone meal var det, ja. Men det har vi nu faktiskt ett gäng, så det är nice. Vill du göra en smithing table? Ja! Hur? Jag kommer inte ihåg hur man gör dem. Det är väl järn, va? Ja, nu var det ju tur att jag hade järn kvar. Det gör man med två järn och fyra plankor. Ja, det har jag faktiskt kvar här. En workbench med två plankor över. Vi har ju... Vänta nu, varför har du inte spånat in dem mer? Nej, varför tog jag upp dem där? Det var dumt. De är inte klara. Varför har du inte spånat in några mera... vad heter det? Såna stora? Har vi ens så många villagers kvar? Kanske vi inte har. Har det ens någon golem i den här byn?
Ja, en. För den här byn är rätt liten. Bin. Byn. Byn. Det kanske inte var. Jag tror faktiskt inte. Jag tror den här byn var för liten för det. Okay. Byn? Nej, byn. Byn! Så. Smitting table gör man inte med plankor och två iron ingots i alla fall. Jo. Nej. Jag har plankorna som är workbench och sen järn över. Ah. Sa ju det precis. Jag tyckte du sa två plankor. Ja, jag sa fyra. Ja. Är det när ska vi göra om en village eller? Det kan vi ju inte. Eller alltså ja. Jo, ja, men vi kan ju exakt. Ska jag inte sätta ut den här då? Jo. Ah. Men du får ju ta bort någon annan. Åh! Stonehoe! Nu är det faktiskt så att jag har tre emeralder. Ska jag börja trada med den här stackaren? Har du snott all sten? Jag behöver sten. Kanske. I needs. Maybe. Var inte en stenbit kvar i lådan? Nej, det var jag. Jo, ja. Det måste vi göra idag, gott folk. En sak, jag har ju faktiskt stått och fiskat lite här. Så jag fick en waterbottle, jag fick två pufferfish, jag fick fem raw cod, jag fick en bowl, jag fick en lille pad och bowl. Och lite andra goda saker. Sen har jag... Armar. Sen gjorde jag faktiskt lite kol här som Softy såg uppenbarligen. Det såg jag. Så. För att jag använder det. Yes, det är väldigt kötta lite mat. Så är det med det. Vi har fiskat lite. Men någonting som vi borde göra nu direkt faktiskt. How about we make a cobble generator? Ah. Cobble generator, för det är ju väldigt tråkigt. Vad sa du? Har du snott maten också nu? Nej, men det finns ju... Nej. Fisk vill jag väl inte ha. Nej, men jag har inte snott maten. Oh, jag har gjort här. Jo, jag tror det. Men! Två sorter jag hade lagt. Ja, vänta då. Du kan få hela den sorten. Så. Ja, kul kille. Det ska vi trada med den här snubben som blev Iron snubbade. Ja, men vi måste ju få tag på emeralder först. Jag har tre emeralder. Ja, men tre, det kommer du ingenstans. Nej, men kan jag börja trada med han? Ja. Ja. Är det här? Ursäkta. Är det här? En gång till. Är det här den här gubben som vi vill börja med? Det är den som har pickaxe, diamant, yxa. Okej, okay. What a deal. Gud, det här händer ju ingenting. Nästa steg är järnyxa. Oh my god. Ja. Nej. Här, ta den här, jag bjussar. Jag bjuder. Ja, det var så lite så. Och nu åker den förbi en bil där eller någonting. Ja, det var en lastbil faktiskt. Ja, okej. Okay. Vem är det här? Detsamma. Ja. Jag ska sätta den här blast furnace här. Vad gör blast furnace förresten? Det vill vänta nu. Blast furnace. Ja. Är det har vi ingen nytta av. Nej. Nej, det har vi faktiskt inte. Åh, vad dumt. Nej, det finns inga ores i. Jag sätter ut den här. Smack. Ja. Smack Rooney. Det finns i netherite, men. Ska vi sätta ut? Ja, det gör det faktiskt. Det är ju inte fyskan, men då behöver vi guld. Det finns ju där. I nether, ja. Fan, ja. Nether. Kommer vi till nether så finns det ju lite goda grejer. Vi kan komma till smack, nether. Smack. Det, alltså, men då får vi liksom gå runt i flera byar och ta med oss lava. Alltså, det lättaste hade ju varit om vi kunde göra en diamantpickaxe. Eller köpa en, rättare sagt. Svar ja. För att men... då behöver vi inte släppa med oss och göra om allt järn till hinkar. För det är ju rätt surt att behöva göra det. Men. Ska vi ta och göra den där kobbelgeneratorn? Mm, det kan vi göra. Som man alltid gör i en... I en skyblock. I en skyblock, ja. Kommer du ihåg hur den som funkar? Ja. Ja, kan du göra då den gör lite... Den. Ja, va, va, här, den. Här, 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 här är en sån från Blastfurnen, sa. Ja. Iron. Goda grejer. En sån från Blastfurnen, sa du. Är det inte sån som Blastfurnen gör så att det blir en armor? Jaha, nej, det har jag ingen aning om. Nej, det har inte jag aning om heller, faktiskt. Nej. Oh, jävlar! Hallå, trädet! Whoopsie daisy. Men du, gör bara en cobble generator. Ja, I'm on it.
cobble generator. Men måste du göra den så förbannat långt bort? Från vad då? Från våra lilla ställe som vi bygger här borta. Nej, jag vill inte vara så nära när det är lava det handlar om. Nej, okej. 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 Då får vi göra, då får vi, ja, okej. Okay. Har du allting du behöver? Nej, jag har ingen hink. Jag hade lagt av mig tiden. Jag har lava. Jag har en tom hink. I fix vatten. Kolla. All up. All up. Jaha, du hade vatten. Jajamän. Vi behöver en hopper. Ja, det... vi behöver en hopper faktiskt. Men det är kanske inte där vi vill lägga våra 7 järn vi har nu, just nu. Nej. Den blir ju mer effektiv, så är det ju. Men det är ju inte så kul kanske att lägga det på det. Nej. Fan vad sjukt. Vad effektiv egentligen en kobbelgenerator är nu när man står så här. För annars har vi just... Vad vill du med mitt liv? Vänta. Ja, vad skulle du säga? Annars har vi ju gått och huggt hus. Ja. Här. Jo, absolut. Gott om folk om. Vill ni se mer utav Flat Earth Survival i Minecraft? Då får ni lämna en liten tumme upp och en liten kommentar. Är det här ett intressant koncept må hända? Eller har eventuellt ni gjort det redan? Skriv en liten kommentar. Mannen, vad gör den här? Han la sig i din säng, du vet. Ja. Säg till han. Men ska han ge fan i? Faktiskt, jag tar och snor den. Du, nej, inte sov då, inte sov än! Det var väldigt nära. Vi måste ju se till att det kommer in lite... Ja, du vill ut på playan. Ja, men vi vill ha lite mera bone meals, tänker jag. Ja, men ut på samma ställe. Jamen. Och vilken fin kobbelgenerator du har gjort. Ja, visst, var den lite cool i alla fall? Ja, lite vacker så. Ja. Sen är det tråkigt att det bara är kobbel då, men... Jo, men det är... Alltså, de kan ju smälta det och göra till... Det är ju en kobbelgenerator, så why not? Ja... Men det går att göra till Stonebreak, till exempel. This is true. Nu har vi bara sprungit nord här, kom jag på. Ja, men det kvittar ju. Det gjorde vi med flit. Jo, men jag menar med tanke på byar och så. Det kan lika gärna vara någon till höger om oss eller någon till vänster om oss. Ja, absolut. Det har vi ingen aning om. Men när vi väl har satt upp en riktig bas. Base of operations. Här är 4 skelett i alla fall. Ja, här är bara en massa spindlar. Då kan man ju springa runt åt lite alla möjliga håll. Ja, du kan sova nu, fan. Ja. Sover. Ska se om jag kan ta de här 4 som är, om de inte disbonar. Där som. Det var ett helt gäng med skelett borta i byn där. Ja, jag har ett gäng här, faktiskt. Kom si. Jäkla gäng här. Aj. Dö. Bajsing. Ja, visst. Det gjorde rätt ont, faktiskt. Aj. Aj. Dör dem, du? Ja. Jag ville bara spara rotten flesh. Aj. Ja, för trades, eller? Ja, det går att trada med någon. Ja. Här har vi bone. Ja, det är en del ben här, faktiskt. Blev ganska effektivt. Där borta som du är nu, där var det mängder skelett, såg jag. Ja, jag har 8 ben. Many skelets, indeed. Skelets. Jag har 19. 19! 19! Ja, 8 ben, 8 pilar, en rotten flesh. 19. Kolla här. Nej! Jo. Här har vi ett gäng ben till, ser du. Jajamän. Sen är det ju faktiskt så att en mobfarm som vi pratar om kommer bli väldigt lätt att göra i den här världen. Men det skulle vi kanske göra en liten rackare i ditt avsnitt, kanske. Nästa avsnitt. Det är möjligt, för alltså, den blir ju... Det går ju ganska så snabbt också, i och med att vi... Extrem. Ja. Så spara allt trä nu, så vi inte... Ja, den får ju bli byggd i trä, för det... Jag tänker inte så hugga så mycket kobbel, så det... Nej. Faktiskt. Frågan är bara om vi ska springa... Nu är vi... Nu, detta är våran... Och kolla slimesen där! Ja. Ser du det där? Ja, det var nog för att jag var där borta, tror jag. 13 ben fick jag ihop. 21 har jag här. Jag lägger dem där. Ja, där uppe. Så. Sås. Men du, jag funderar på om vi ska ta och springa, i och med att det är våran village of operation, tänkte jag säga.
Då bör vi komma ihåg de här koordinaterna skulle jag vilja påstå. Ja, eller om vi bara springer rätt east nu och ser ifall vi kan hitta en annan by härifrån. Ifrån våran... Ifrån, eller rätt west, det spelar egentligen ingen roll. Det spelar faktiskt ingen roll alls. Vad säger vi? East, west? Ja. Eller vill du stå här och hugga kobbel medan jag springer? Alltså jag skulle kunna stå här och hugga kobbel. Det. För då kommer ändå farmarna att funka också. Gör det. Och plus att vi behöver lite goda saker till den här mobfarmen. Alltså det vore ju trevligt om vi kunde nu komma ut och få det. Men det vore trevligt om vi kunde få hoppers. Ja. Nu ja, kan ja, man ju plocka manuellt. Men det vore trevligt i alla fall om vi kunde få en hopper till... Till kobbelfarmen. För den blir ju sjukt mycket mer effektiv då. Du, en annan sak. Nästa natt kan vi försöka få en zombie som håller i någonting. Slänga på han en läderhjälm eller någonting och bara locka in han ett hus. För då skulle vi kunna göra en... så att det spånar golems här. I got a bee over here. Asså? Jajamän. Ja, men förstår du vad jag menar? Ja, alltså vadå? Ska du ställa den här någonstans mitt i byn då? Men då kommer en golem bara klippa till den. Nej, men vi får bara sätta han i på ett sätt så att inte han klipper till den. Den här byn var ganska stor, tror jag. Staket runt. Tre stycken farmar. Ja, men rensa dem. I will rinse them. Tre farmar, en golem. Dubbelhus. Vad är det för dubbelhus? Men ta golemen först, så kanske hinner spåna en ny. Jajamän. Nej, det gör det ju inte, har vi kommit överens om. Det finns ju inga zombies som... Vi kommer överens om det. Men det finns det kanske inga... inte blir natt medan du där. Okej. Nu önskar jag att jag hade med mig alla redbeats och skit som vi har. För de här rackarna, det är så mycket farmers här, du vet. Aha. Och så att vi hade kunnat fått lite emeralder. Ja. Det här trädet blev helt gigantiskt här borta. Ja, det är huge. Men det är bra, för det behöver vi till mobfarmen. Ja, jo, absolut. För det är mobfarm. Very nice. Very nice. Nej, nu plockar du upp mina grejer här. Det var ju inte så bra. Oh, holy shit, det är en dubbelby. Är det? Ja, det är en by precis bredvid också. My god. Är det två golems då? Det är det säkert. Jag ska nog göra så som du säger. Jag dödar den här golemen. Så kanske eventuellt att det spånar in en till. Eventuellt. Eventuellt. Ja, men man vet ju inte. Det är lika bra. Kan jag tänka. Det är nu han klipper till mig så dör jag. Ja. Där borta är det en by till. Det är ju helt underbart. Jag vill verkligen inte hugga ner den stora trädet. Nej, vadå? Då eld upp det då? Ja, det kanske man kan göra. Aj. Kan det här slimen bara dö? Ja, jag ser den samma här. Åh, herregud. Det här är ju bara ångest. Det är så mycket slimes. Jag blir jäkla påhoppad hela tiden jag står och försöker hugga trött. Ja. You heard me. Ja. De bara knuffar runt mig. Jag kan inte stå still. Just det. Jag har inte kollat ifall det är några goda grejer. De här, ja, de här kyrkorna finns det väl aldrig någonting i? Nej, det är väl... vad heter det? Oh my god! Vad mycket mat var det där. I like it a lot. Ja, så? Ja. Ja, det var mycket mat här i. Det är nice. Den kan vi droppa. Den droppar vi där. Jag gillar det här. Jag har alltid sagt att början på Minecraft är alltid den roligaste. Alltså. Ja. Då man faktiskt får göra. Där man behöver göra allting på nytt kan man säga. Det roligaste jag skulle påstå med den här serien, det är ju faktiskt att komma på hur man ska få tag på så mycket alla saker som sakerna. Möjligt. För det är inte helt lätt. Nu ska vi se här. Så att jag gör detta i rätt ordning här. Jag hällde lava i ett träd, men det brann inte. Nej, coolt. Lite konstigt. Nej, det är lite färt. Ja, färt. Det är färt. Det, är det ett uttryck som ni har förresten? Nej, jag har bara hört dig säga det. Okej. Okay. Någonsin. Ja, det är lite konstigt. Det är inte så här så att jag hört det på TV eller något. Det är bara det jag hört dig säga det. Det är så mycket mat här borta. Och ja, en bok. Det är riktigt färt. Nej, det var fel. Det var... Jag har ingen aning om hur det används. Färt. Det är mer så här konstigt typ. Nej, det är så mycket mat här va? Ja, men det är väl skitbra. Det är skitbra.
Shit bra. Så ska vi se ifall ni har planterat ut och mer här. Tar jag den? Tackar, tackar. Nu brinner det trädet. Ja. Se om det sprider sig min sand. Jag går in här och kikar på det. Jag tar med den här. Gör det. Potion stand is thingy. Fingy. Så här. Nej, men gott och folk, jag menar att det är gött att börja på en liten ny serie. Inte för att vi behöver en ny serie per se, men vi har gjort så jäkla mycket på våran realm nu, våran survival-värld, att det är liksom lite svårt att, kan säga, komma på nya saker. Ja, det är väldigt svårt. Vi har gjort det mesta liksom. Ett par gånger. Om igen. Ja, precis. Om igen. Det här är ju helt annorlunda, ett helt annat tänk man måste ha. Ja. Jag springer vidare till nästa by, för här är det fullt av slimes. Alltså, de sitter inte helt ihop, man tror. Ja, alltså mer eller mindre. Det är 40 block. Ja, okej. Something like that. Jag skulle verkligen vilja ha en diamantyxa med efficiency 5. Precis, stenyxa. Ja, bara. Jag har stått här och huggit trä sedan du gick. Ja. Det är inte kul med sten. Nej. Jag hör det. Jag hör det. Här var det gött om folk om. Gott om folk om, ja. Jag låter faktiskt träna vara här. Jag tänker inte att det är... Det behövs inte. ...i byarna här just nu. Nej. Alltså det man tar absolut mest skada av, det är ju slimesen. Det är det som gör att det går åt så jäkla mycket mat. Oh! Två böcker till. Jag säger det. Det behöver vi till våran enchantingstuga sen. Ja. 11 järn har jag totalt nu. 11. Ja. Då kan vi faktiskt wasta 5 stycken nästan på en hopper, tycker jag. Det tycker jag med. Och då så är det ju inte wasta. Nej, för då slipper hälften av alla järn komma ner i lavan. Det hade varit trevligt. Då slippa det, ja. Ja. Men du, paper, är det någonting som vi ska ta med oss? Jag tror nästan det, va? Böcker. Läder, böcker, du vet. Alltså, ja, om det ligger där så... Absolut. Empty map behöver vi kanske inte ta med oss. Nej. Eller ja. Nej. Det är ju mer en kul grej i så fall. Ja, men jag vet inte vad vi ska... Så kul är det faktiskt inte. Nej, så kul är det inte. Inte. Det här inte finns något. Sugarcane hade varit roligare. Här har jag varit yr. Ja, sugarcane var kul. Kuligare. Men visst måste man kunna få tag på sand? Hur då? Ja, men jag tänker att det är en trade hos någon. Någon. Kom här! Väl. I don't know. Är det 3 upp? Jag kommer jola nu. Du säger att det är 3. Nu blir det natt. Oh, den här slimen kommer. Jag vågar inte på... Det var 3. Men det kom en stor slime och jag vågar inte. Han kanske hoppar upp till mig. Ja, det är möjligt. Gud vad långsamt det brinner. Är det 3 så kan man ju hoppkritta de här, men det kan man ju inte göra när det är 4. Ska jag sova eller? Gör det. Det är ångest där borta. Ja, det blir lite jobbigt annars. Ja, gör det. Sov du. Ja, där, men jag sover. Vet du vad? Ja, vadå? Jag går hem igen nu, för nu har jag tagit 2 byar här. Så nu har jag lite godsaker. Jag tänker att vi måste nästa wasta så vi har 1 eller 2 hoppers beroende på... Fan också. Du skulle inte sovit än. Skitsamma. Nej, du sa det. Jag sa det. Jag tänkte ifall det kunde bli en till Iron Golem nu i den andra byn på vägen tillbaka. Nej, men jag tänkte om det kunde bli en... vi behöver en hopper till våran mobfarm. Eller hur? Mm. Ja, det behöver vi ju inte. Nej, egentligen. Men det hade ju varit ganska gött. Gött! Ja, jo, det är... Ja. Sjukt mycket men, farmers här. Men det behövs inte. Nej, vi kan det, ju bara vi kommer där. Få på 5 minuter innan det börjar dispåna, det kommer vara en del. Ska vi se här. Släng. Ja. Jag tittar om flinten stil, för det var väldigt svårt att tända eld på ett träd med lava. Nej. Det hinner ju komma ner i huvudet på mig innan den så börjar brinna. Nej, jag är på väg tillbaka nu. Gott om folk om! Jag springer här med mina benbyxor. Mina järnbyxor. Ja. Det här är Minecraft. Fast i en platt värld, gott folk. Hoppas ni tycker om det här avsnittet. Och hoppas ni vill se mer av den här serien. Softies kommer definitivt lägga ut mer. Jag skulle gissa på att jag kommer göra det också faktiskt. Men gott folk, glöm nu inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera. Prenumerera.
Och jag går åt rätt håll. Nice. Så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt här på kanalen. Ha det gött! Hej då!